han igång. Men nu nattar han nog lite här. Gott med pollen, man ser hur det ryker. Ja, det. Se öronen ibland. Ja. Det är nästan stort kvar här så han kommer passera en bit bort här sen. Så. Ja, roligare med stor hund att se. Då är det man går så och sen gör man en sån och så går man vidare. Mm. Det är inte något för våra egna. Meningen är Att man ger dem mycket lina så att de får leta. Det här är inte mycket doktor som fastnar på detta. Nej. Och så är det ju då att jag blåser och vind driver ju, han går ju säkert 2 meter åt sidan här.